23 utveckla och förenkla så har vi A. Det är kvadreringsregel så gör jag det direkt. Så har jag x upphöjt till 2. Och därmed 2xh eller hx om ni vill. Kanske det är bättre med hx enligt alfabetet då. Och sen adderar vi h upphöjt till 2. I parentes ser vi än så länge. Så det här är med. Har vi x upphöjt till 2. Negativ 2. Hx säger jag nu. Det är ingen betydelse med. Men jag gör med hx. Adderar med det. H upphöjt till 2. Så att x upphöjt till 2. Adderar med 2. Hx. Adderar med h upphöjt till 2. Subtraherar med x upphöjt till 2. Sen adderar det. Därför är det negativ för parentesen. 2 hx. Och sen subtraherar med h upphöjt till 2. De tar varandra. X upphöjt till 2. Termerna. Och sen h upphöjt till 2. Termerna också tar ut varandra. Så den som är kvar är 4 hx. B. Jag skriver B här. Därför jag har någonting att skriva. En av mina föreläsningar har jag gjort den här. A plus B upphöjt till 3 är lika med. Jag ska visa. Upphöjt till 3 är lika med. Ska gå tillbaka. Där. Är lika med den här. Jag ska skriva om den. Skriva av den. Okay. Så har vi A upphöjt till 3. Och därmed 3. A upphöjt till 2. B. Och därmed 3. A. B upphöjt till 2. Och sen det sista. B upphöjt till 3. Vi ska använda den här. I B. Uppgift B. Så har vi. Den första termen. Så x upphöjt till 2. 3. Förlåt. Och därmed 3. X upphöjt till 2. H. Och därmed 3. XH upphöjt till 2. Jag följer bara de termerna som jag har skrivit här. Som ni ser. Och därmed H upphöjt till 3. Det var första termen. Och den andra termen. Den minus emellan. Så är jag exakt lika. Men vi har den här gången. Är. Och därmed 3. Multiplicerar med x upphöjt till 2. Multiplicerar med negativ h istället. And sen vi har 3. Multiplicerar med x. Och sen vi har negativ h upphöjt till 2. Sen vi har negativ h upphöjt till 3. Sen förenklar vi allting sen. Det här är lika med. Nu har vi lika med där också. Så har vi x upphöjt till 3. Adderar med 3x upphöjt till 2h plus 3xh upphöjt till 2. Adderar med h upphöjt till 3. Och sen vi har negativ före parentesen. Så har vi negativ x upphöjt till 3 där. Och sen vi har negativ och negativ. Så vi har positiv 3x upphöjt till 2h. Sen vi den här h upphöjt till 2, negativ h upphöjt till 2 blir det positiv. Så vad har vi? Positiv och negativ, så blir det negativ 3xh upphöjt till 2. Och sen vi har negativ h upphöjt till 3 är negativ h upphöjt till 3. Så har vi negativ och negativ blir det positiv h upphöjt till 3. Så att x upphöjt till 3 termerna blir 0. Och sen också 3x upphöjt till 3x h upphöjt till 2 termerna blir 0. Så har vi 6x upphöjt till 2h och 2h upphöjt till 3.